Som du kanske kommer att uppleva i början, det är ju att det är så jäkla mycket uppgraderingar och olika typer av vapen och trupper. Det finns ju allt liksom. Ja. Men allt som all units, alltså alla lags, eller vadå? Ja, Många allt som... det som finns, alla generalers, du vet sådana här uppgraderingar och Aha! sånt, allting är med liksom. Alltså i själva byggnaderna eller i de här tech trees som man säger. Nej, själva byggnaden. Oh Själva byggnaden. shit, Här okej. har du inga tech tree, utan här väljer du bara vilken general du vill använda, sen får du ju de där grejerna. Så Okej. låser du upp dem när du kommer upp i de poängen. Men typ pansarvagnar och special troop, det har du ju alla. Det är bara om du vill bomba eller ja. Ja. Okej. Man command tank, sådana där. Okej. Panzertaktischen. Ja. Sådana där grejer. Ja, spännande att se vad du tycker. Det blir Ja, trevligt. ja. Bara måste... Jävlar. Så. Ja, just det. Och sen här kommer du inte behöva använda engineers för att bygga dina structures. Behöver jag inte göra det? Oh Nej. shit, vad... Volkssturms. Ja, ser du vad trupper och Pension, grejer. pension, pensionärer och unga. Ja. Ja, sen har du ju vissa trupper som springer med hög gaffel liksom. Oj, shit. Så. Det där har du... Så får vi se om de har gjort den uppgraderingen på Ostrup. kartan där som nu inte du tyckte om. Folkstorm. Ja, fan, jag taggar upp. Ja, jag går mot bränslet. Då kommer till ammo där du är längst upp. Japp. Knapp. Det är lite annorlunda från första, va? Ja, och att det var så länge sedan jag spelade. Men Men det här blir nog... Support Pioneers Jag Ostrup. tänker, jag och Danos kommer supporta dig, alltså Ja. om vi ser att det blir tajt för det. Vad kör du för doktrin då, Danos, eftersom vi kör Wehrmacht? Ja, vad fan tog jag? Det var den där med sector artillery. Ja, Vad du fan tar var support. Ja, jag tror det heter... Ja, kanske det heter så. Kommer jag inte ihåg vad den heter, men... Då kör jag mekaniserad. Mm-hmm. Det lät tyskt. Det är mycket bra, mycket pansarvagn. Du, Mangan, kom ihåg att... grupp på kampgrupper och gå upp på sådana där 1, 2, 3. Du har sådana där, vad kan man säga, uppgraderingar till Ja, det är main bulkgruppen, base, ja precis. så Då har du tre olika faser, på ett, två och tre. ja, exakt, faser, så ja, så kan man säga. Annars Där kan du ja, inte ja bygga. tack, nu fattar jag vad du menar, ja tack. Ja, det är samma som i ettan. Jävlar, nu kommer de. Ja, exakt. Ja, men var det inte till byggnader på ettan? Vad sa du? Var det inte bara byggnader på ettan, eller kanske... Nej, de hade både och. De Jaha. hade byggnader, men sen du var tvungen att uppgradera för att kunna bygga dem. Fas 1, fas 2. Ja, okej, jaha. Vi kommer till den med en extra dubbel. Ja, perfekt. Ja, de här blir wipade så. Wipa, Mycket bra. kom igen! En jävel! Hur Så. pingar man? Kontroll A. Och sen trycker du på kartan. Ja. Du får hålla Han kontroll. klarar sig verkligen! Vilken jävla fitta. Jag kommer hit med en MG. Åh, oh, perfekt, perfekt. Försöker supporta. För de kommer nedanför här med mig också.
Ja, ni ser, ja, det var ni som pingade kanske. Japp. Jag tar med... vad heter det? Jag har kört första packen. Nice. Ja. Ja, du har såna där... Nu har jag fått mitten stjärnan så... så kommer jag bygga en pack där uppe också. En stationary. Ja. För lite extra kräm. Ja, Mortar tar att köra till mitten. Nu kommer jag supporta någon av er på vänster. Ja, tack. Ja. Och jag trycker från höger. Jag försöker ta mitten stjärnan. Ja, det. Jag vet inte ens vad jag håller på. Ja, det känns jäkligt rörigt nu, men... De kommer nog säkert att klämma nu från höger. Och mitten, de trycker här i mitten. Ja. Jag kommer att supporta mitten. Lunden. Har snart en mortar där också. Kommer med en armored car där. Snart. Skap car. Bra, nu vill jag ha full täckning från den där MG'n i mitten. Jag går med mina engineers och försöker ta stjärnan. Ja, de sköter sitt. Lunder. Och så förstärkning på där. På ingång. Nu är en till raketen Berfus. Nice. Bygger en pack i mitten. Vad sa du i mitten? Nah, shit. De förstörde min pack i mitten. Jaha. Ah, shit. De har någon mortal någonstans. Ja, den är här. Nu kommer första tanken i mitten. Nej, inte så. Jag får ge mig raketen där. Så kommer jag med en till. Men alltså, hur skär man sönder barbed wire? Vad är det för något? Taggtråd som jag byggt på punkten. De har ju stängt in sig. Ingen aning. Shit, det har jag aldrig varit med om. Omöjligt att bygga. Den jäkla packen. Det går inte. Kom igen, wipa enheten. Kom igen. Ta bilen. Oh. Så att jag hosar sig igenom när jag tar folk. Nej, han klarar sig. De klämmer från höger igen. Jävlar, vi måste supporta mitt. Jag kommer med min Puma i mitten. Ja. Jag aktar att de har såna här.
Ja, men det är klart, de är white. Så. Jag kommer med en pack nu. Jävlar, många de. Ja, det skulle behövas någon loots eller något. Ska fixa fram en sån. Så. Akta, flame! Ja. Ah, eldkastar du? Ja. Jag får retreata. Fan, jag hade hunnit bli en pack där. Nej, fan. Och akta! Min puma! Dra tillbaks. Åh, oh, fan. Jag sätter Mårta barrage här. Kört. Och min sniper har fått. De där med pansarskrid. Nice. Här på G. Kom igen, sex. Ja, de där drar tillbaks. Jag måste försöka bygga en pack om något slag här uppe i mitt. Jag ska mig inte fan om det bara på det. Nice, men den där Mortal där så skitbra nämligen. Panser till höger. Ja, kommer med. Tack. Jävlar, de kommer mot min Mårta. Fuck. Jag måste ta tillbaka Mårta. Jag måste retreata. Ja, jag får ge mot dig, men jag mot Mårta. Position. De har två tank där. Två tank. Jävlar, de tog tillbaka den. De håller på att stänga oss här. Ja, de där, de är färdiga. Så, de är klara. Elittrupp. Nu jävlar, kommer fallskjonsdegen grabbar. Fan, kommer ju upp bakom oss, som är bakom oss här. Japp. Fuck, de grenada min anus. Ja, skicka dit trupper, vi kan nog repara den där. Så. Eller nej, jo det kan vi göra. Jag skickar till... Jag förlorade... Åh, det är en tank bakom mig. Min scout car kommer att gå till helvete. Jag tankar. Takta din sniper här. Ja. Tack. Fallskjonsjäger åker ner. På vänster med pansarvagn igen.
Men hur... Så det är så värdelöst. Kommer med en stug snart. Jag kommer med en liten loop. Så nu är ditt näs är repairad nu. Vad sa du? Ditt näs är repairad nu. Perfekt. Jävlar. Jaha, de här har de med jävla bas. Jävla plan och skit. Ja. Ah shit, det där du från kom. Perfekt. Behöver ni skicka det. Vi har trupp där uppe på till förstärkning. Åker dit med en liten loot. Jag kör Morta Barrage på VPN. Ja. Den där är ju helt färdiga. De grillade ordentligt här. Vi behöver ta tillbaka bensin. Ja, men vi har en punkt här. Jag kan bara inte kappa den. Nej, jag kappar den. Jag kappar den. Ja, då åker jag tillbaks. Pansarvagn till höger. Ja. Nej, shit. Nej. Jag har nu sparat för att bygga tyngre pansarvagnar här. Det känns som att det är dags. Sätter med Mortar Barrage på VPN i mitten. Gjört. Alltså mina fallskärmsjägare håller på att wipa ut de här. Nice. De är så jäkla tunga. Nu försöker vi ta tillbaka mitten här. Ja, jag pushar. Fallskärmsjägare på VD till höger. Åh, vad nice med den mortar. Fy fan vad jag kände att ben knäcktes på dem där. Det gillar vi, gillar vi. Så nice. De har en mortal här ute. Jävlar. Skickar dit min loot. Nu ska de där bli typ triple team. Ja, de kommer med. Ja. Yeah. Och de har en Bofors till höger. Ah jävlar, ja. Men nu snubbar jag deras artilleri. Sätter Mortar Barrage på deras Bofors. Ja, jag skickar också.
Deras Har en Sherman här. Ja. Ja. Danu, ska du lösa du eller? Vad ska jag göra? Åh jävlar, nej, min. Kom till höger med loot. Trycker på därifrån. Och så får ni först alla... all infanteri som de har. Mm. Nu trycker de till vänster, från vänster också. De kommer från höger nu, men det är ljuset, tror jag. Förutom ni behöver ha reparationer också. Mm. Du reparerar din lux, så. Ja, den är på. Ja, de har två pansarvagnar. Fan, de har till och med en Cromwell där uppe. Så, Bofors är borta. Fy fan, bro. Nej, åh. Oh, det här vill jag höra. Ser ut att ha mycket skit i mitten dock. Mm. Ja, det är ju det. Man får ju defenda så jäkla mycket. Så ja. Ni är ju inte riktigt pushad som man vill. Ja, den där pansarvagnen inte höger där helt klart. Jag skickar en ljud så att vi kanske kappar. Ja, det är också en Sherman där. Ja, där nu. Nu dök upp. Jag tror att min pansarvagn kommer inte att klaga. Du får lite hjälp. Så, jag har Panzerschreck mot Sherman. Jag pushar. Ja, det är klart. Ja, gick ner. Ja, den här pansarvagnen kan stanna där, jag håller på, jag skickar upp på det här. Fuck, de har... Jag fortsätter pricka till höger. Nej! Fel knapp. Vi kappar deras ammo. Akta på den här puman. Ja, han åker. Ah, fuck. Ja, han är inte med. Sådär. Okej, pansarvagn till höger. Stor fet här. Binea punkten som vi kappar. Sen har de ett flygplan som har precis landat på. Ja, kommer i flanken på den till som ni pengar. Stridsvagn, ja. Ja, snyggt.
Ja, det är en flygplan klart. Ben, oh Ben, jävlar! Min sniper blir påkörd! Ja! Sound! Ja. Helvete! Oh nice, grymt. Tog det för lag. Jag tror han klarade sig, ja det gjorde han. Men fan vad han fick löpa där. No repair. Kan de fixa min pansarvagn här som jag såg? Jag kan, ja. Ja, jag fixar det, jag får ge. Ja, han är lite sliten. Ja, ja, ja. Är, det är hela tiden är det. Sen har vi fortfarande en pansarvagn till höger som jag behöver hjälp med. Till höger, yes! På nya punkter som vi kappar. Ska jag köra en sector artillery då? Eller är det lite onödigt? Ja, jag kör då. Kom artilleri. Ja. Lite överallt här nu. Ut med alla gubbar från sidan som blinkar på kartan. Ja, men de får nog... Jag vet inte om de kan vara kvar eller om det var så jävligt. Nej, jag tror inte. Ja, Panther 4 är på B. Nu såklart det är ingen som är på plats. Nej. Fan, dra tillbaks min mortar om vad fan. För jag tror att den artillerin, den siktar på... bara på fienden liksom. Ja, ja. Det är... ja, det gör han. Ja. Ja, den skjuter nu. Shit, den där tanden håller på. Ja, jag måste ta ner den här pansen till höger. Så ja, jag kommer med. Jag kommer med pansen. Nej, miljö lugnt. Kom igen, kom! Där är han. Och jag är bakom honom med en Panther 4. Åh oh, jävlar, oh, jag kommer i flanken. Shit, så nice, titta där. Ah. Så ja, easy. Nice, nice, wipe out. Så jävla bra. Nu har jag lite armé här. Nice. Ta tillbaks mitten vepen. Nu under. Jävlar, men jag blir beskjuten av... ja, det är en massa mårtar så skit de har. Mm. Oj, Panzer. Exep. Är det på väg in? Två stycken. Ja, bra, vänd den där packen. Jättenice. Vad fan är jag? Cromwell, det är sämst alltså. Så. Infanterivåg nu till höger. Ja. Ah, shit, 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 fitta! Vad dåligt. Tryck om till höger, till vänster. Jag sätter Morta Barrage på blobben här. Mm. Gör. Ja, perfekt. Akta pansarvagnen för de blir beskjut. Men vad är det som smälter infanteriet? Holy shit.
Ja, artilleri där uppe. Nej, min kronor. Jag får inte förlora min V3-enhet bara, då gråter jag. Ja, den klarar sig. Så bra, så bra. Inte en chans att du kan ta den där punkten. Nu kommer den där förväntan igen. Jag gör en till Panzer 4. Har en tank destroyer här. Ja. Så jag kan, för det här kommer också med min... Nej, du tar han kanske. Mm, jag tror att han borde få ner den. Ja. Kommer raketer här nu. Så, åk inte hit. Ja. Snyggt. Grymt. Jäkla bra, perfekt. Vi har rensat lite. Jag fortsätter trycka till höger. Åh, jävlar. Panser i mitten. Är det Sherman? Ni kan hålla vänster och höger, va? Ja. Perfekt. Då eller vänster menar, då trycker jag höger. Oh, nice, wipe enheten, snyggt. Bensinen, det är någon, om någon har någon nära. Nej, inte nära så, men jag kan skicka upp en enhet. Kanske med lite förstärkning. Jag skickar upp en pansarvagn, jag fixar bensin. Alltså, de blir wipe. Fan, vad dåligt. Hämt. Jag fick en granat på mig. Jag peppade mig. Ja, byggnaden i mitten är borta. Nice. Vi måste kappa mitten igen också. Jag går i mitten och tar. Mm, jag pushar. På en annan. Ja. Gjort. Nu pushar de på vänster lite. Nu Thank you.
Mycket nice. Sniper. Igår. Ohoho. Nice. Var inte en chans med jävlarna. Nej du. Rör oss mot deras VP. Ja. Ja, jag tar höger. Oj, de har jättemånga MG. Där. Mm. Ja, men vi kan flanka dem. Jag kommer med min Panzer 4. Ja, jag skjuter raket först. Ja. Men vad gör han? För det du behöver inte åka. Backa. Ja, jag vet. Jag vet. Börja skjuta snart. Är det Nebelwerfers? Ja. Jag älskar ljudet, holy shit. Pog. Ja, den är bra. Har du skjutit klart nu? Ja. Ja. Då drar jag fram. Vad säger ni? Brumber? Elefanter? Brumber är ju brumber. Nu mot husen är han ju, här måste han väl vara. Jag är inne i deras bas och härjer. Nice. Nice. Joy to the world. Oh yeah. Die infidels. Wipe ut dem ordentligt. Yes, yes. Där borta.
såg vi Brumbur och försvann. Började springa. Tänk för fan när man krigar och man ser det på riktigt en Brumbur. Ja. Det är bara fan att skita på sig på riktigt. Ja. Så fan ska man göra. Den är en jagdpant. Jagdpant. Hur stark? Snälla lägenhet som flyttar mot den. Jävlar vad den åt upp. Okej, den var, de var bra. Nej, wiper om den till och med. Fan. Men alltså, hur orkar de kappa? Eller hur? Har du någon unit att skicka dit upp, eller? Jag tror inte det spelar så stor roll nu. Nej. Jag tänkte mest nu. Åh jävlar, de har världens jävla Churchill här. Åh, oh, shit. Ja, där! Holy! Ja, oh, nej. Hej då, pantifiren. Han klarar sig. Helt sjukt. Han klarar sig. Men alltså, vad gör mina strids... Alltså, kan de inte skjuta? Jag ser det. De skjuter inte på dem. Fast jag klickar hur mycket som helst. Ja, oh, whatever. Mm. Det kan vara för att han är i dull zon. Okej. Okay. Då tappar de line of sight, liksom. Nej. Jävlar, den där kör. Nu ska man ju ha haft världens jävla artilleri där. Och hur får, hur healar man enheter? Vart får man medics någonstans? Oj. Jag tror att du borde, jag tror att du borde ha det på dina vanliga grenadier. Ja, men inte, ja, inte alla. Sniperna där har ju inte det. Jag vet, de andra hade det. Ja, du måste skicka den till basen och, eller måste du vara, du måste vara nära typ en scout. Okej. Okay. Om du vill göra det på fält. Annars du kan Ja, de healas ju inte i basen. Måste man bygga något? Nej, nej, det går att hila i basen. Nej, vänta, jag ska testa. Jag ska skicka. Ja, men nej, men Magnus har rätt. De får inte full healing på dem. Alltså, de healas ju inte. Ja, kanske du har slut på dina gubbar. Alltså, snipern healar sig inte. Alltså, de har ju ingen medic station. Men hur healar du dina snipers och sånt? Ja, ärligt talat, jag har aldrig använt sniper faktiskt. Ja, ah, okej. Okay. Jo, men alla enheter healas ju inte fast de får... Alltså, de healas ju bara lite, så att säga. Ja. Jag ska se om mina engineers kan bygga någonting. Ja, du borde ha en bunker eller något sånt. Men ja, det kan de göra. Ja, field. Eller ja. Så har du vanliga grenadier, kan ju kasta sådana där... vad heter det? First aid kit. Plåster. Ja. Ja, plåster. Men så är helt magen uppsvett. Vad har du på det lite? Exakt. Fan, det tror jag min armé blir helt hypad. Han tog över det. Mm. Jag backar lite grann för säkerhets skull här. För en gång vann de med 5 poäng. Vi hade typ så här 220. Va?
Det var det sjukaste jag varit med om. De kom med världens jävla grej. Liksom. Alltså det var pansarvagnen och gubben. De kom från alla jävla håll. Okej, så gillar man. Ja, nej, ibland det blir helt sjuka. Jag vet jag när jag och Muller körde. Mm. Nej. Så, GG. GG. Fy fan, vad rörigt det var. Men kul som fan. Mm. Men jag fattar typ ingenting. Men det var kul. Svinkul. Ja, det går modet. Alltså, det är mycket, mycket snabbare. Ja, det är mycket mer och... Alltså, min Tecton Map var mycket rörigare på det. Det måste jag vänja mig vid. Mm. Quit match. Continue playing. Jag ska fortsätta spela. Ja, gör det. Tills alla dör. Exakt. Mangen hatar under ryssarna. Exakt, de ska bort.